att jag heter då Simon Sandén och jag kommer lite över en stor del av Finland, för jag är född in i Karleby. Sen har jag flyttat till Jakobstad där jag har gått andra klassen till sjätte klassen. Sen har jag flyttat till Kyrkslätt och där har jag gått högstadie och gymnasie. Och sen efter det har jag då förstås kommit hit till Åbo och studerat då fysik här vid Åbo Akademi och håller nu på med mina doktorsstudier i fysik. Jag har egentligen alltid varit intresserad av fysik, men som så här lite stereotypiskt så trodde jag att fysik är jättesvårt. Men sen det här just på AB-året så hade jag möjligheten att ta det här, delta i ett projekt, så att vi tog besökte CERN i det här Genève, Schweiz. Och där så väckte riktigt intresse att hej, det här är någonting som är intressant att få reda på någonting om världen. Ja, det här, min forskning går ut på det här organiska solceller. Och det är då såna här solceller som är gjorda av såna här polymerer eller som plaster. Så det är som ledande plaster. Och det här, min forskning går då ut på att det här, ta såna här olika sorts polymerer som man kan använda i solceller och se att hur de här materialen, att det här, hur det här, de absorberar ljus, hur det här ljuset leder till att det här skapas såna här fria elektroner och hål. Och se då att hur de här elektronerna och hålen rör sig i det här materialet. Och det här så då ger mig sån här inblick att hur ska man det här laga de här materialerna. Att det här, hur kan de användas i solceller och hur kan man göra så bättre solceller med hjälp av de här. Att man arbetar inte ensam. Min expertis ligger då inom optiska mätningar. En annan kollega ligger i elektriska mätningar. En annan att det här göra sån här datormodeller, att det här allihopa har en viss sån sak som de tar hand om, men den här stora, den här bilden, så där är det alltid tillsammans man arbetar. Jag arbetar inte bara som med fysik, utan jag har jättemycket samarbete med kemister. Att i samband med det här min forskning så har jag också tillbringat ett år i Japan. Där var det som en organisk kemilaboratorium där jag var typ den enda fysikern förutom en annan professor där. Den här största marknaden för solceller just nu är sådana här oorganiska kiselsolceller. De är där stora och de är tunga. Och det här, för att då laga en sån här kiselsolcell så måste man värma upp den till som hundratals grader till nästan 1000 grader för att laga det här. Men en organisk solcell så behöver man som knappt värma upp den till 100 grader om ens det. Lite beroende på material då förstås. Så att det här gör att den energi som går till att laga en solcell så är som praktiskt taget ingenting jämfört med en kiselsolcell där det kan gå åt ganska mycket energi. Ja, det organiska solceller, eftersom de plastar, kan man så lägga det i en sån bläckstråleskrivare. Sådana vanliga sådana printer, och sen kan man bara printa det på en plastskiva. Så att det här, det är så jätteenkelt att laga en solcell, och det så går också ganska snabbt. Så att det är det här som är det riktigt det här stora fördelarna. Och sen så man kan också göra det sådana här semitransparent, så man kan till exempel ska man kunna lägga det på det här på fönster, så man kan göra dem böjbara, så att det här man kan till exempel då ha en sån här rullbar solcell som man då som tar med sig ut i det här till stugan till exempel, och sen när man vill ta ladda upp sin det här kännyckel så är det som bara att lägga ut den där på stranden, så den som väger ingenting. Så det är också en stor fördel att det här man kan då som lägga det som fast på kläder. Den här science fiction typig sån här jacka som har då till exempel en GPS i sig, och sen bara det här genom att ha den här solcellen då på jackan så det här tar den laddar upp det här ett sånt batteri.